Ja men Kalle och Gränna och vilken dag. Och efter 50 år så ska jag få lära mig inte stå bakom glasskivan och titta, utan jag ska få lära mig av en riktig polkagrisbagare. Blir det rätt nu? Ja, det blir helt rätt. Ja. Ja. Och det är viktigt det här. Ja. Ni är en 10-15 stycken här i Gränna. Jajamensan. Och det är ursprungsmärkt, kommer bli. Kommer bli. Så polkagrisar finns bara, äkta polkagrisar kommer bara från Gränna? Absolut, det finns ingen annanstans än i Gränna som vi tillverkar en äkta Gränna polkagris. Det började ju med att Amalia, som hon hette, blev änka. Så då blev det lite speciellt att ansöka hos magistratet att få baka bröd av grövre brödsorter samt så kallade polkagrisar. Nu ska vi hälla upp här, förstår du Lottie. Så ska vi ha lite ränder på grisarna. Nu gäller det att vi får den att stena jämnt och fint. Nu är den så pass sval så nu kan vi börja jobba med den. Och det här är ju Amalias trix då när hon ska få i luft i den. Och det är ju nu det börjar med här att man ska rulla jämnt och fint och så. Vilken barndomsdröm det här var. Nu tar jag mitt hjärta ut i solen. Åh, vad härligt. Tack för att du kom. Tack.